Skär den här andragradskurvan, X-axeln respektive Y-axeln om det har en minimipunkt med koordinaten 2,6. Ja, den måste ha en skärning med Y-axeln om det är en andre gradsfunktion. Så Det kan vi svara ja på direkt. Men frågan är om den kommer att skära X-axeln. Det jag gör då det är att jag börjar med att rita eller rättare sagt skissa upp ett koordinatsystem bara lite grann så här vid sidan av. Och så tänker jag mig att här har jag mina X-värden och där har jag mina Y-värden på den axeln. Och så har jag en maximipunkt i koordinaten 2,6. 2,6 kanske finns där någonstans. Och Om jag har en maximipunkt så kommer ju kurvan att komma här nerifrån någonstans. Gå genom den här maximipunkten och vända av igen. Så Den kanske ser ut så här. Någonting. Nu får ni ursäkta min mycket dåliga skiss. Så här, men det är inte det som är det viktiga. utan Man ska förstå hur den här kurvan ser ut. bara. Och Då ser jag att jag har två stycken skärningar med X-axeln och jag har en skärning med Y-axeln. Så svar. Skär den här kurvan X-axeln respektive Y-axeln? Ja. Kurvan skär både Y-axeln och X-axel Sådär